där. Och så vänder vi den på den. Då brinner den upp. Kan du tänka dig Elias att ligger där? Sakta! Det kommer ju brinna upp. Det ska fyllas. Om det står räck, filmar jag då Jonas eller? Ja. Det brukar vara röd punkt också. Om det blinkar så. Ja, det finns. Och se om den lyfter för jag har bränt hål här. Tänk om ni anlägger en brand någonstans. Axel. Flyg åt fel håll. Jaha, brinner huset upp. På mitt tak. Mamma pillar! Här kommer det hål där. Wow! Halleluja! Den brinner upp. Vi kommer starta eld på båda för det kommer att köpa till. Den kommer att brinna upp innan den kommer upp. Stanna på grannens tak. Åh. Kommer en raket upp på.